Yeah. Race starting. He's trying to become the senator in Baltimore? Shit. Här jävla ljud i banan. Nu ska jag testa åka till vänster. Se hur det går. Vad följer med? You are the first now. Kanske var bättre till och med. Fick. Gone. I almost hit a curse world. I'm in off! Den där kurvan alltså. You are the first now. Du har taken the lead. Ja, bara att köra på nedplan. Det är att prata med planen. Man gör ju det när man är fest. CS typ snackar med sin jävla Galil eller vad fan det är för jävla ljudvapen. Ja, men bra att du skjuter! Alltså om du inte vill skjuta i huvudet än fast jag siktar dit. Men det är... Nej men det är lugnt! Jaja! Jaja! Typiskt Fred the Rage. Men jaja! Det är alltid alla andra spel med CD-klubbar. Jaja! Jaja! Och så när han förlorar så typ... Slår han på en eller någonting som där för att psyka liksom. Jaja! Så det är sladden eller Xboxen. Det är nice. Yeah. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Sluta, jag skrattar igen. Yeah, baby! Han, alltså, ja, Ronnie Coleman. Jag är en baby! Jag är en baby! Jag är en baby! Everybody wants to move muscle. Everybody wanna become a bodybuilder. But nobody wanna lift no heavy ass weight! Lightweight! Hans speeches är ju legendariska. Jävla. Nästan är det lilla hålet igen. Det var helt galet när jag var ute. Jag hade en sån jävla speed. Så var det liksom motion blur hela tiden. Ja. Då ser jag det lilla hålet. Jag bara, jag måste ta den, annars så kommer jag krascha liksom. Ja. Bara, rakt igenom hålet. Kraschar? Nej. Vadå, typ klarar du med fart? Och så, kommer du inte ihåg det? Det var igår när jag spelade. Vadå, har du tagit det hålet fast med full fart? Nej. Ja, ja. Det lilla hålet. Max boost. La motion där. Vadå, så, det går ju inte. Det är för trångt ju. Det är helt galet. Nej, ja, ja, ja. Det går ju typ om man tar... Jag testade nu att ta utsidan och sen typ svänga in tight. Men man måste ju ändå sakta ner. Du har gjort det så... Då vinner ju du. King of life. Ja,
One lap remaining. All right, fuck. Did you promise that? Mr. Ring falling out. Ingen speed. Ja. Jag försökte med det där hålet igen. Det gick åt huvudet. GG. Jag tror att man spelar CS då liksom.